Sanningen om Olle och Eva Westlings relation, misstanken stämmer. Det säger allt om Olle och Eva Westling, och deras relation. Det är ett faktum att livet vändes upp och ner för Eva och Olle Westling när deras son Daniel föll pladask för en kronprinsessa. Det gör Eva och Olle Westling idag. Från att vara en anonym familj i Ockelbo till att plötsligt ha hela Sveriges blick riktade mot dem, ja, livet tog sig minst sagt en vändning när de blev svärföräldrar till kronprinsessan Victoria. Då var de i 50-årsåldern och idag har båda varit pensionärer sedan en bra tid tillbaka. Vardagen kan därför spenderas med att leva ut deras gemensamma intresse för motorcyklar. Fristaden i Ockelbo. Självklart tar de också varje tillfälle i akt att träffa barnbarnen, prinsessan Estelle och prins Oscar, och går då och då på kungliga festligheter. Och utöver kungliga tillställningar är det skönt för både Estelle och Oscar att kunna landa i det faluröda huset i Ockelbo. Än idag betyder smältvägen i Ockelbo otroligt mycket för Victoria och Daniel, och för Estelle och Oscar. De har en väldigt nära relation till sin farmor och farfar och i Ockelbo gör de helt vardagliga saker, som pappa Daniel gjorde när han var liten, har Svensk Damtidnings erfarna kungliga reporter Ellen Myrgård Lindén tidigare sagt. Olle Westlings ord till Victoria. Och trots att paret Westling håller sig undan rampljuset till vardags, var det tydligt redan vid bröllopet 2010 att Victoria kommit att betyda mycket för dem båda. Vi blev väldigt glada den dagen då Daniel berättade att han hade träffat en flicka, som han ville ta med sig hem och presentera för oss i familjen. Att det var just den flickan, det hade vi inte räknat med. Men efter att ha träffat dig kära Victoria och upplevt den värme som du utstrålar och den öppenhet som du visat alla i vår familj, sa Olle bland annat under talet till deras nya familjemedlem. Eva Westlings reaktion i kyrkan. Och Eva Westling, som annars inte är känd för att visa hela sitt känsloregister, kunde inte hålla tillbaka tårarna när Adolf Fredriks musikklass tog ton under vigseln. Nu gråter drottningen och Eva Westling. När barnkören sjunger för Victoria och Daniel där de står på scen är det omöjligt för mammorna att hålla tårarna borta, rapporterade Aftonbladets Jenny Alexandersson under det fina ögonblicket. Orden som beskriver Eva och Olle Westling. Ja, paret Westling är minst sagt ett mångsidigt par. De kan lugnt beskrivas som två farföräldrar med en enorm kärlek till familjen, en attraktion till fart och fläkt. Olle Westling äger exempelvis en samling motorcyklar värda hundratusentals kronor och ett evigt stöd till sin son, hans stora kärlek och deras två barn. Otroligt fint att se.